I det första avsnittet av Borås Baskets dokumentärserie Resan är målet. 11 platser i truppen är spikade. Den 12:e har man beslutat att ge till spelare i det egna ledet. Men till vem? Vilken spelare tar chansen? Vilka faktorer spelar in? Och vilken typ av spelare är det som laget Pat Ryan och Jonas Larsson verkligen behöver? Medan spelarna kämpar om platsen resonerar ledningen. Håller vi i truppen och mycket av de här träningarna så tittar man ju förstås på vem den 12:e ska vara. Augusti och september skulle självklart komma att innebära förberedelser inför säsongen i basketligan. Och för 11 spelare fanns bara säsongen att fokusera på. Resterande i träningstruppen hade även personliga mål att uppnå. Knipa den 12:e platsen i Borås Baskets ligatrupp innan september var över. Välkommen till Resan i målet. Historien om Borås Baskets säsong i basketligan 2013-2014. När konkurrenterna ligger och sover så är jag i hallen. Så det blir ungefär 3 pass per dag ungefär. Och efter varje pass så tänker jag alltid vad gjorde jag bra, vad gjorde jag dåligt, vad behöver jag träna på mer. Och så kör vi det sen, kanske på morgonen efteråt liksom. För alla spelare är det inte nödvändigtvis bara Borås Basket som gäller. Robin Ryan är med och tränar och vill spela i basketligan. Jag tycker det är kul att träna, försöker träna så mycket som möjligt och försöker få en plats i något ligalag. Förhoppningsvis så blir det någonting i alla fall. Annars får jag spela med Division 1. Jag gillar stan jättemycket och jag hade kunnat tänka mig att spela med Pätengårds igen. Vad som krävs för att nå den 12:e platsen vet bara coacherna exakt. Spelarna har sina aningar. Eddie Alm är en ung spelare som har sin plan klar. Ta till så mycket som möjligt för alla coacher. Den Borås-spelaren jag tycker är mest intressant att kolla på som jag lär mig väldigt mycket av är JJ Miller. Hans jumper gillar jag speciellt. Och alla små tricks han gör. Simon Gunnarsson funderar över behovet. Vad är det egentligen som ligatruppen behöver? Det är lite svårt att säga, men de behöver väl en bra lagspelare tror jag. Som kan hålla ihop laget bra och ha bra sparring på träningarna. Försäsongsträningarna var tuffa och konkurrensen stenhård. Till träningsturneringen i Danmark var det Rickard Marocker som fick följa med. Det är en riktig utmaning. Det är klart att det var jättekul att ha haft den sista platsen. För mig handlar det jättemycket om nu att kunna bli bättre själv. Inga ursäkter längre, utan bara kämpa så hårt jag kan och så ge allt. Robin har på känn att det inte blir han som tar sista platsen i Borås. Så när han får chansen så skickar han en hälsning till Sveriges elitcoacher. Jag tränar med 2 lag varje dag. Jag är i form. Jag vill spela. That's it. Eddie Alm bor granne med hästrastugan och motionsspåren ute i Ekos. Givetvis drar han fördel av det när han tränar för att knipa 12:e platsen. Ja, komma ut i skogen är väldigt viktigt för mig och få in löpning så konditionen blir bättre så man kan visa att man orkar lite mer än de andra på träningarna. Jag fick köra mycket backträning i backarna som finns i skogen, intervaller. Annars är fysiken, storleken på ligaspelarna och tempot något som killarna nämner. Den största utmaningen är att tempot. Jag var ju skadad nu i 8 månader så när man kommer tillbaka så man tror att man har tempot i kroppen men det ligger ganska långt därifrån. Men det börjar komma så smått. Men det är framförallt det som är den stora skillnaden mellan tränare i Division 1 och ligan. Då är det tempot på träningarna och fysiken också naturligtvis. Som är det största. Så om man går förbi sin gubbe så kommer upp mot Viktor Gränte eller Mike Palm och då känner man sig inte så jättestor. Rickard Marocker håller med om att det är fysiskt, men verkar älska det. Ja, det är klart. Jag lägger mycket tid på träning och gillar när det blir
tufft. Och jag har inget emot att, liksom, att stå och trycka på både Viktor och Mike som är både större och lite fysiska. Så, där. Så att, det är ju jättekul. Det är ju helt annat spel än säg kanske Division 1 och sådär. Man, det blir lite mer fighting, lite mer tuffa, kanske en armbåge och sådär. Men det, jag gillar det. Många hade nog satt sina slantar på någon av de yngre förmågorna. Men det var Rickards helhet som passade bäst in i situationen. Det blir Rickard Maroke som tar tofta platsen och vi gick lite fram och tillbaka med en hel del namn faktiskt. Vi hade lite yngre spelare i utvecklingslaget som kunde tagit den här plats också. Och han är en duktig basketspelare. Fantastiskt skit. Jag gillar mest att han har varit ruskigt bra på träningen och skulle bli fight hela tiden. Jag tycker det utvecklar sig nästan lite naturligt att vi erbjuder Rickard platsen. Ja. Han har kämpat bra länge sedan vi började i 29 juli och i våras han var med på alla träningar. Rickard Maroker är kanske inte ung och talangfull längre. Han har fyllt 29 och har till och med varit ligaspelare förut. Men dagens version av Rickard Maroker är mer vältränad och mer medveten. Han är skadefri, träningsvillig och fast besluten om att bidra på den högsta nivån i Sverige. Det känns väldigt kul. Jag har sagt att jag har kämpat hela sommaren och tränat otroligt hårt och hoppas att jag skulle kunna möjligtvis få den. Och det är alltid kul när man får besked liksom, så att all den hårda träningen man har lagt ner på att komma i form och att det är liksom, man får något ut av det. Så att det var jättekul. Så att det är ett resultat. Allt hårt arbete. Jag hade ett snack med Pat också när vi diskuterade platsen och sådär. Och sen så kom Jonas fram till mig och sa att det kändes bra med mig i laget och att han ville ge mig den möjligheten. Så att det var jättekul att få höra. Förhoppningsvis kan jag komma in och sätta lite trepoäng möjligtvis och hoppas kunna erbjuda bra uttagning och lite fysiskt spel försvarsmässigt. Simon Gunnarsson, Eddie Alm, Robin Ryan och alla andra som slog som en plats i Borås Baskets ligalag den här säsongen, de är alla bra spelare. Men den här gången var det menat att Rickard Maroker skulle ta den 12:e platsen. Truppen för 2013-2014 är satt och framtiden får utvisa om det var rätt beslut. Nu har resan mot målet börjat. Och i Borås Basket är det resan som är målet. Följ med bakom kulisserna hela vägen, hela säsongen.